Den sista instansen bland de allmänna domstolarna är alltså Högsta domstolen. Och precis som för hovrätten så krävs det prövningstillstånd för att ett ärende ska tas upp då i Högsta domstolen. Och prövningstillstånd så här högt upp i hierarkin av allmänna domstolar beviljas bara om det finns betydelse för framtida rättstillämpning. Alltså, kommer det här att utveckla rättspraxis på något sätt? Om man då väljer att gå vidare med det här och detta får prövas i Högsta domstolen så bildas ju ett nytt prejudikat som alltså andra domstolar senare kan snegla på för att få vägledning vid bedömning av liknande ärenden längre fram. Så att Högsta domstolen är ganska restriktiva med vad man tar upp för ärenden. Det är inte så automatiskt, det kanske man har fått för sig lite ibland, att man automatiskt, om man är missnöjd med sin dom i tingsrätt, kan man överklaga till hovrätt och sen till Högsta domstol. Så enkelt är det inte. Högsta domstolen finns i Stockholm. Och domarna i Högsta domstolen kallas för justitieråd och utses av regeringen. Och när HD prövar så gör man det normalt med fem justitieråd. Och så finns det så kallade plenummål. Ja, det är när HD anser att det finns skäl att ändra sin egen praxis, alltså tidigare prejudikat. Då sammanträder samtliga justitieråd i Högsta domstolen.